färg är den? Ha? Vilken färg är din hjälm? Den är lila och vit. Jajamensan. Okej, då kommer han här, Alvin, i en stoppsladd. Hejsan och hjärtligt välkommen till Hotingmässan 2014. Här, senare idag, då ska Viktor Markusson hoppa över den här vagnen här som vi har precis fått färdig. En vagn som vi kallar för Bryntes vagn. Och här har vi snappat upp två stycken grabbar som heter... Vidar. Vidar och... Tintin. Tintin. Och de här grabbarna, de är inte så dåliga de heller, ska vi säga. Ni håller på en del med sån här motocross, va? Ja. Vad är drömtricket att klara av, liksom? Backflip. Det är backflip. Spännande. Har du något vidare, något sånt där speciellt trick som du skulle vilja klara av? Jag har inte börjat riktigt än. Nej, du har inte börjat riktigt än med de grejerna. En high five på den. Både Vidar och Tintin. Och sen önskar vi Viktor lycka till och hoppas att grejerna håller idag. Mm. Bra jobbat. Är ni pepp på sig mer? Vad är drömtricket att klara av, liksom? Backflip, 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 backflip. Men är det någon som vill se en backflip? Är det någon som vill se en backflip? Ja, jag håller med! Tankarna inför en backflip, har man några speciella ritualer man går igenom, hur, vad ligger fokus på liksom? Ja, du ska rycka rätt på rätt ställe. Mm. Allt handlar om timing. Just det. Rycker du fel då kan du snurra för mycket, rycker du för lite så snurrar du för lite. Ja, det är timing är det handlar om. Precis, timing alltså. Ja. Och det, jag är väldigt lycklig att han hade bra timing idag, för han gjorde så att vagnen höll och det är ju helt fantastiskt. Ja. Måste önska dig ett stort lycka till och det var fantastiskt kul och det här gav även mig enormt mycket adrenalin. Det var grymt viktigt. Skitbra.